Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Och Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Den första träningsmatchen är spelad och Färjestad säsong är igång. Glimt Sport träffade några i laget efter ett träningspass. Ni får jobba hårt nu på första säsongen. Ja, nu är det en tuff vecka som vi startar med. Och det är tufft nu med, så det är tuffa dagar, men det behövs väl för det som komma skall. Du hade ju en vinter som du kanske inte fick som du ville här förra året rent spelmässigt. Hur laddad är du nu? Nej, men jag är sjukt laddad, framförallt när det förhoppningsvis kommer med publik och man får den där sköna känslan igen, så att det inte känns som en träningsmatch liksom. Och nu med det här laget och det som vi har på gång här känns riktigt spännande, så jag är grymt sugen. Mm, du ska ju vara spindeln i nätet här med powerplay och så där. Det finns lite alternativ att lira med. Ja, men absolut. Det är många som har spelat med varandra tidigare nu och vi vet väl vart vi ska stå där ute och känner varandra väldigt bra, så det är riktigt roligt att spela med alla där ute. Kommer det en trevlig säsong där? Ja, det tror jag. Det känns så. Vi har roligt på sidan av och väldigt roligt där ute. Bara att vi har varit så kort stund med varandra alla, så tycker jag det är riktigt roligt. Så det är grymt kul att vara här. Hur har första tiden känns? Ja, bra tycker jag. En bra sommarträning och nu på isen har också känt bra, så att väldigt glad och kul att vara hemma. Två säsonger i Ryssland här då. Vad är det för några stora skillnader när det gäller spelet? Ja, bra fråga. Det är väl ishockey vi spelar i, vilket land vi spelar i. Sen är det väl kanske lite mer taktik här och lite mer show där borta, om man säger så. Mycket skicklighet där borta och väldigt, väldigt bra spelare. Kapten också, ärofyllt. Ja, verkligen. Jag blev väldigt glad och stolt när jag fick höra att de vill ha mig som kapten, så då tackar jag direkt. Mm, och sen så ska ju du vara lite grann försvarsgeneral här och framöver här. Hur mycket har du tittat på Färjestads försvarsspel när de här två åren har varit borta? Har du sett Färjestad något? Ja, men det har jag gjort. Jag har väl sett varenda match som jag har kunnat. Det är klart att det är väl ingen snack om att skickligheten har alltid varit vårt signum, men samtidigt måste vi steppa upp defensiven och det gäller väl exakt likadant i år. Vi har ju grymma forwards och en bra backuppsättning och bra målvakter också, så att det gäller att vi får ihop det som en helhet. Mm, det är defensiven som där liksom man följer lite på tidigare. Ja, men det skulle jag vilja erkänna att det är väl där vi har våra brister, eller har haft våra brister, och det är väl det vi försöker jobba med nu också. Skickligheten och powerplay framåt, så tycker jag alltid att vi har haft det oförskämt bra, så att det gäller att vi bygger vidare på defensiven. Kul att se som krig i omklädningsrummet. Ni är favoriter nu. Ja, men det är väl ingen snack om det, att vi har ett grymt bra lag på pappret och vi känner väl själva att vi vill vara med och spela länge i vår också, så att favoritskapet kan vi ta på oss om det är så, men samtidigt ska vi spela om det och det känns fantastiskt bra än så länge. Ja, Jocke Nygård tillbaka här och nu blir du här ett tag. Ja, nej, det är skönt. Blir här 6 år framöver, så det känns fantastiskt roligt. Spelade lite matcher förra året här och såg kanske inte riktigt fräsch ut till att börja med, men sen lossade det rejält. Mm, nej, men jag hade inte spelat på ett tag där och hade lite strul med handen och ja, som jag sa, hade inte spelat på länge, men kom in i lite bättre och bättre och fick en bra avslutning där inne och åkte över igen. Så. Men nu känns det bara kul att vara tillbaka igen och se fram emot att serien ska starta. 7 mål på 10 matcher, eller har du hållit det snittet, då laddar man på 25, 27, 28 mål. Vad tänker du? Nej, men jag var inne i ett litet stim där. Jag har lite några flytmål och sådär, men nej, jag vill såklart bygga vidare på det. Jag vill göra mål och bidra offensivt och sådär och skapa lägen och oreda. Så bara bygga vidare som jag slutade där. Och sen har det sett bra ut här på träningen för hela laget, tycker jag. Jag tycker vi slet och kämpa igår också. Så det är bara bygga vidare på det. Stora förväntningar på dig. Man annars känner kanske topp 5 i ligan någonting. Ja, jo, så är det. Vi har stor press på oss och det vet vi, och det sånt man måste hantera som idrottsman också, så det är en del av allting. Så det är bra. Ja, jag menar på dig själv, alltså, du ska vara en av de absolut bästa i liran. Ja, jo, det vill jag vara, absolut. Sen försöker jag väl inte lägga för stor press på mig själv, utan jag kan bidra, hoppas jag kan bidra med mer saker än bara poäng och mål. Men det är såklart att jag vill att det kommer också, men det börjar i rätt ändå, så får vi se hur det går. Och så känner du de flesta i omklädningsrummet sen förut, det är bra stämning. Ja, jo, men det är nästan alla känner alla och alla. De flesta har spelat med honom förut, så det är fantastiskt roligt att vara tillbaka här. Och, ja, men alla nya gamla ansikten och många som man har pratat med innan, så det är roligt lag. Linus Johansson tillbaka i stan, tillbaka i laget och tillbaka i träning.
Ja, det är man och det är kul men tufft fortfarande. Du får känt lite på den tuffa sidan här nu. Ja, men det har man ju. Alltså, vi har ju bränt på otroligt bra senaste veckan, eller första veckan vi tränar egentligen. Och, skönt att få en match i benen även om det hoppar studsa och det är lite inte så tekniskt korrekt alltid i spelet. Men det är skönt att känna på syren. Du kanske inte ska göra de mesta målen, du kanske inte ska vara mest bak, du ska vara med och balansera det här. Ja, tanken är väl att bidra på balansera upp laget och kunna, det är rätt tydligt med mig Åsa och Ejdsell som är just nu, att vi ska vara tunga att möta och hålla puck och få zontid. Så att bidra lite offensivt och försöka balansera upp laget med boxplate också. Den här vintern, här, den förra vintern, man var ju inte så vanligt på hockeyn, så själva hockeyn måste du ha ett skönt sug efter. Ja, herregud. Alltså jag spelade ju match senast den 27 februari. Så jag har ju vilat väldigt länge jämfört med många i laget och SHL höll på rätt länge också. Så att, det har varit en lång vila nu, så att nu får man bränna igång här så man kommer in så snabbt det går. Trevligt att se att det är mycket bra lirare i omklädningsrummet. Ja, utan tvekan. Och det som är mest trevligt är väl att jag tycker att vi har ett bra go. Liksom vi har en krigarmentalitet och det har varit ju känslor redan på första träningsmatchen igår. Så att, det är både gott. Det är ju många hockeyspelare som spelar hel karriär utan att få vinna någonting. Nu har ni chansen. Ja, chansen har vi alla år i Färjestad känns det som, men det är klart att vi har väldigt bra lag på pappret, men det är bara att kolla liksom. Det kommer bli ett grisspel mot oss, tror jag. Och sen ju mer upphåsade vi blir i media och hos andra lag, folk älskar ju att lägga det på Färjestad och det är väl något vi måste ta och lära oss att spela med helt enkelt, för bra lag har vi och stora målsättningar har vi. Ni kör hårt där ute. Ja, det är så det ska vara. Jag tycker att ända sedan vi startade här förra veckan så har det varit ett riktigt bra go. Och match igår och på det idag igen, så att, det var en bra träning. Hur är det med kroppen på det? Du har inte liksom fått gjort det själv rättvisa de senaste säsongerna. Ja, nej men känns peppar väldigt bra. Har kunnat träna på ett helt annat sätt. Jag hade ju väldigt speciella förutsättningar förra året med ingen försäsong i ryggen, så att, det känns väldigt bra just nu och det är klart att det är fortfarande tidigt och man jobbar väl fortfarande lite med liksom timing och allt sånt där, men jag tycker att det känns väldigt bra i kroppen just nu i alla fall. Du kör alltså skallpaste målskytt här tidigare säsonger, den är fler också, ni har ett riktigt bra lag. Ja, nej men absolut, så det är väl bara positivt. Jag tycker vi har många spelare som kan göra det framåt och då blir det såklart svårare för motståndarna att ta bort alla olika hot, så att ett bra gäng, en bra konkurrens och det kommer driva alla till att liksom bli bättre och samtidigt att laget liksom verkligen kommer ha ett bra år. Favoriter? Ja, men jag tycker vi ska vara med där uppe. Det är väl ingen snack om den saken. Vi siktar alltid högt och i år har vi fått ihop ett riktigt bra lag, så att, det är ingen snack om det. Ja, och personligen där att få komma in här med en rejäl försats som måste betyda mycket. Ja, nej men absolut. Det är klart att förutsättningarna känns mycket bättre nu och som sagt, det är tidigt fortfarande, men det känns väldigt bra än så länge i alla fall, så att, vi kämpar på här. Ja, Per Åslund, du är på väg in om jag räknar rätt i säsong nummer 15. Ja, men så kan det vara. Nej, det ska bli riktigt kul att dra igång där. Du har alltid varit lite, du var ju med och vann med Jörgen och Nord, så du har alltid varit lite underskattad, men du är alltid med när det är i första kedjorna. Ja, vad ska jag säga? Jag älskar att tävla och jag vill bli bättre för varje år. Så det är vi krigar på. Och så här framför mål där och peta in puckar och ja. Ja precis, man har ju hittat sin roll där och man ska väl göra det man är bra på och utveckla det. Hur känns det stort där inför den här säsongen? Ja men det känns spännande. Vi är bra killar som har kommit in, folk som har varit här och bra hockeyspelare, så det ser riktigt bra ut. Och du är en av de få som, ja det är ju två på ledarsidan som har vunnit förut. Du kan ju berätta för dem hur det är. Ja, men det är en speciell känsla, så det vill vi göra igen. Favoriter? Ja, men det är många bra lag och vi är ett av dem. Och Johan Penneborn, du går in för din femte säsong här som huvudtränare. Du är en av dem som har suttit längst nu. Vad tänker du? Jag tänker att det är oerhört kul. Inspirerande. Och med det också naturligtvis ett stort förtroende från ja, men både förening och spelargrupp. Så att vi är i förberedelserna här och vi ser fram emot säsongen.
drog igång på isen för en vecka sedan fram till seriestart 11 november eller 11 september. Hur kommer det se ut här? Hur har du tänkt? Ja, egentligen som normal försäsong. Du ska implementera nya delar i spelet. Du ska repetera det grundspel vi vill stå för. Du ska tanka på depåerna, alltså träna hårt och träna bra. Och sen ska du liksom jobba med alla små detaljer i spelet också. Teckningar, special teams, alltså powerplay, boxplay. 6-5 om vi lyfter målvakt, 5-6. Så det är många moment som ska in på kort tid. Men det viktigaste liksom är att vi ser till att maskinen är väl smord, att vi är redo när det är dags den 11 september. Mm. Här i början på september ska du väl upp på en upptagsträff också med alla andra SHL-lag, och Färjestad kommer ju att bli favoriter. Ja, det är många som säger det, och det är klart att vi har ett lag de facto idag som ska kunna gå hela vägen. Sen är det ändå på isen det ska utföras, och den här ligan, den är så pass oerhört jämn så att du behöver vara där. Ja, du behöver vara där varje kväll. Jag vet att jag är skittråkig när jag ger det svaret, men det är så den här ligan funkar. Det spelar ingen roll vad du står på ryggen på dig. Det spelar ingen roll vad liksom du har gjort tidigare, utan lev här, lev nu, lev nästa byte. Ruggigt artilleri framåt. Jag har mycket att välja på. Bra bakåt också, men det är just försvarsspelet. Har du lagt lite extra med det? Jo, men vi har satt en agenda på att vårt försvarsspel ska bli än bättre, så att det kommer vi att jobba stenhårt med. Nu vart vi successivt bättre under säsongen som var, men vi har ändå minst ett steg till att ta där. Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Och Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.